Välkommen till Vaxholms stad. En stad som ligger i Stockholms mellersta skärgård. Och en plats som faktiskt brukar kallas för skärgårdens huvudstad. Och det är härifrån en stor del av skärgårdstrafiken utgår. Men för att komma hit, hur gör man då? Jo, det är ganska enkelt. Man kan ta en buss inifrån Tekniska högskolan inne i Stockholm. Då tar man helt enkelt buss 670 och så åker man hit till slutstationen vid Söderhamnsplan i Vaxholm. Och då hamnar man centralt här inne i staden. Ett annat sätt är givetvis lätt. Man kan också åka bil hit ut. Och då kan man åka ändra vägarna norröver hitåt. Eller ska man åka över Gustavsberg och Värmdö och ta färjelinjerna hit ut. Det är också ett trevligt sätt att komma till Vaxholm. Det absolut främsta sättet däremot tycker jag i varje fall om man ska åka till Vaxholm, det är att åka skärgårdsbåt. Och då finns det ju alternativen dels att åka med Vaxholmsbolaget som går ifrån Strömkajen inne i Stockholm vid Grand Hotel. Eller så kan man åka med Strömma kanalbolagets båtar och de går ifrån Strandvägen. Det var ju faktiskt Gustav Vasa som beslöt att man skulle bygga en fästning här i år 1544. Den fästning man först byggde upp såg helt annorlunda ut än den man ser här idag, nämligen Vaxholms kastell. Den här anläggningen ni ser här, den är ju byggd faktiskt på 1800-talet. Mellan åren 1833 till 1863. Och det är ett fantastiskt byggnadsverk man ser där ute. Den består ju av cirka 30 000 granitblock som finns i yttermurarna bara. Så att det är klart sevärt. Men jag ska inte berätta mer här, utan jag tycker att vi tar och åker över till kastellet på andra sidan. Häng med! Man kan ju undra hur man ska ta sig över till Vaxholms kastell och till Vaxholms fästningsmuseum. Men själva verket är ju det väldigt enkelt, för att från den här platsen, från kajplats 9, där går det under museets öppettid faktiskt båtar vart 20:e minut med den här båten som ligger här bakom mig, pendelbåten som går mellan Vaxholm och fästningen. Så att den tänkte jag ta och hoppa ombord på helt enkelt, så jag går ombord på den. Kastellet efter en härlig båtutfärd från Vaxholm över hit till fästningen. Det många inte vet däremot, det är ju faktiskt det att man kan ju faktiskt komma hit med egen båt, med egen småbåt. Då kan man lägga sig i besökshamnen här på kastellet. Hej, hej! Nu har vi kommit in på Vaxholms fästningsmuseum och museet det är uppdelat på två plan. Och man går ju igenom historien faktiskt i kronologisk ordning, är det inte så? Ja, precis. Ja. Och det som är väldigt bra här, det är också det att om man har gäster från utomlands ifrån, då kan man faktiskt låna handledningar här i museet. Och det finns handledningar på engelska och på tyska. Och dessutom i museet så finns det också en film som berättar historien om fästningen. Mm. Och som är översatt på engelska. Som är en mycket bra introduktion till resten av museet. Ja, vad trevligt. Men då skulle jag gärna gå runt här. Mm. Och, det hela börjar en trappa upp till vänster. Ja, vad trevligt. Då går vi upp. Hej. Hej.
I museet beskrivs historien kronologiskt och i rummen finns figurer som den här, en svensk Caroline. Det vill säga en soldat så som hon såg ut under den tid när vår svenska armé stred mot ryssarna på 1700-talets början. Och den här Carolinen, han ser ju inte särskilt glad ut. Och det kan man ju förstå, han kämpar för sitt liv och han vet ingenting om sin framtid. Huvudstaden är hotad och lyckas han inte hejda ryssen nu så är kanske hela landet förlorat. Ja, Carolinen hade ju anledning att vara rädd för att han kunde ha mött en sån här hisklig man, en rysk grenadjär. Och grenadjärerna, det var de mest fruktade krigarna som ofta fick gå i täten och kasta sina granater in i skansarna för att sedan med blankt stål och bajonetter storma uppför fästningsvallarna. Nu har vi kommit fram i tiden och kommit in i en period som beskriver bland annat tiden för det finska kriget i början på 1800-talet. Uniformen har ju nu förändrats. Man har helt andra hattar än vad man hade tidigare. Man har inte längre de trekantiga hattarna. Här ser man en artillerist som bemannar en kanon av 1778 års modell. 1809 förlorar Sverige efter det finska kriget en tredjedel av vårt lands yta. Vi förlorar också en fjärdedel av vårt lands befolkning. Vi har förlorat Finland. Ryssarna behärskade Östersjön och vi såg oss nödsadgade att förstärka försvaret in mot Stockholm. Och år 1833 påbörjas det fantastiska byggnadsverket Vaxholms kastell. Man bygger om den gamla fästningen och uppför ett nytt rikets lås. Det här var bara några smakprov av som bjuds på den övre våningen på museet. På bottenvåningen så är det 1900-talets historia som skildras. Har det aldrig varit i en minstation förut så har du faktiskt chansen att gå in i en sån på museet. Under det kalla krigets dagar som ju rasade under åren närmast efter det andra världskriget från 1945 kan man väl säga och sen fram till 1989. Då byggde man upp ett stort antal minstationer ute efter Sveriges kuster. Ifrån dem så kunde man kontrollera de minor som låg utlagda över strategiskt viktiga sund som ledde in emot Sveriges fastland, inte minst in emot Stockholm. Från minstationerna kunde man vrida kring tändningsnycklar och på det sättet aktivera och spränga minorna under fartygen. I museets biograf så kan du se en film om fästningens historia. Den här filmen den är också översatt till engelska. Vill du få ut ännu mer av ditt besök då kan jag rekommendera dig att följa med en av de fantastiskt duktiga guiderna på en resa genom tid och rum i museet. De här turerna de ingår alltid i entréavgiften. De utgår klockan 12.30 och klockan 14.30. Under vissa tider under sommaren så kan 14.30-turen dessutom vara förlagd utomhus. Förutom basutställningen så har vi varje år speciella utställningar. Och det kan vara på allehanda olika teman men det varierar ju alltid från år till år. Annars är den absolut främsta källan till information om vårt museum, det kan man ju hämta på vår hemsida www.vaxholmsfastning.se. Där finner man all information som man behöver veta för att besöka vårt museum. Ja, efter att ha varit på museet så kan det ju faktiskt vara lite skönt med motion. Och motion, det kan man få om man går upp i Stora tornet på kastellet. Det är faktiskt 132 trappsteg upp till tornterrassen här, men när man väl har kommit upp då är mödan väl värd faktiskt. Därför att här har man ju en underbar utsikt över nejden mellan skärgården och Vaxholms stad. Phew!
det där var ju ganska jobbigt att vara uppe i tornet, men det var det väl värt. Det var en fantastisk utsikt, men nu behöver man ju svalka sig lite. Och vad gör man det bättre än just här på minbaren? Ja, ett glas vitt vin var ju fantastiskt gott. Det ska vi ta och hålla. Stort glas kall vitt. Det är Erik. Läsning kanske? Det blir okej. Utmärkt. Det finns ju så enormt mycket att se och göra här på kastellet, så att efter att jag har varit på museet så tänkte jag att jag tar in på bed and breakfast som finns här. Det är ett fantastiskt ställe att övernatta på med 27 rum och 70 bäddar. Och de har öppet året runt. Men nu är det sommar och sol och härligt, så att nu kommer jag sova över här. Det här är helt otroligt. Ja, det är... Vilket fantastiskt rum. Det var tur att jag bokade det här. Härligt. Ja, här blir jag kvar en stund. Så här skönt kan ni också ha det.